God morgon, eller möjligen god natt. Jag har jobbat jättelänge och jag är jättetrött och nu ska jag tydligen filma en video och om en månad åker jag till Japan. När man ska åka till ett sånt där Japan måste man fylla i jävligt mycket blanketter. Det är så mycket blanketter att man typ badar i blanketter och man blir alldeles tokig på alla blanketter. En sån väldigt viktig blankett är visumansökan. För att göra den så måste man först ha ett papper som universitetet i Japan ansöker om på den japanska migrationsmyndigheten typ, som heter Certificate of Eligibility. Och det tar 3 månader. Och sen när man har det pappret så måste man skicka pappret och en ansökan och sitt pass till ambassaden i Stockholm så att de kan ge mig ett visum som nu finns klistrat i mitt pass. Fantastiskt! Dessutom måste jag, när jag väl kommer till Japan, lämna in den här lappen jag fick från Japan från början så att de kan ge mig ett kort där det står att hej, jag heter Anna och jag är student. Jag får vara här, typ. Och det kortet måste jag sedan använda när jag skaffar bankkonto och när jag köper telefon. Och då är det fler blanketter! Jag ska också köpa en cykel i Japan. Den måste jag registrera 3 gånger. En gång på skolan, en gång där jag bor och en gång på det lokala kommunkontoret. Sen är det ett antal andra blanketter. Vet ni vad som aldrig slog igenom i Japan? SMS! SMS blev aldrig en grej. Det är typ helt sjukt, men har den logiska förklaringen att de gick direkt på mail. Så alla telefoner i Japan har typ en mailadress så att man kan maila till telefonen. Så när jag skaffar en telefon i Japan, om jag lyckas fixa alla papperna, så kommer min telefon att ha en mail och så kan man maila den. De har i alla fall sushi. Idag på jobbet kom det fram en tjej som var 5 år kanske och väldigt gullig och sa att hej, vet du vad? Nej, sa jag. Vadå? Jo, sa hon. Min mamma har tappat bort sig. Oj, sa jag. Har din mamma tappat bort sig? Ja, hon skulle sitta på den bänken och så var hon inte där, så hon måste vara vilse. Men jag har telefonnummer till henne här skrivet på min arm. Ska vi ringa henne? Ja, det är klart vi ska ringa din mamma så hon inte är vilse längre. Sen visade det sig att mamman satt på en bänk där borta, typ. Och att det var den de förmodligen egentligen hade sagt att de skulle ses vid. Men det var någon sorts litet missförstånd och mamman hade gått alldeles vilse. Nu ska jag förmodligen sova för jag är ganska så trött. Men snart åker jag till Japan.